Idag ska jag visa hur man tar ner Team Rocket Leader Cliff. Han är den sista på min uppdrag som jag behöver. Mewtwo är den bästa mot han. Jag kom också sist jag körde mot honom. Mewtwo! Så ska jag använda. Vet inte vad han har för de två sista. Men Mewtwo, en enda Mewtwo tog honom sist förra gången. Så vi får se. Om Mewtwo kan ta honom, en enda Mewtwo kan ta honom. Som förra gången. Alltid använd en sköld bara och spara en sköld till den sista bossen. Sidekick är super effektiv mot gräs. Han heter min C, du ska se. Nej, det var det inte. Gräs, man måste använda eld, så var det. Nej, men uppdrag är färdig. Åh, 2000. Alltid ananas. Det är lättare att fånga de här som han där Team Rocket leader med ananas. En vanliga Team Rocket, vi ska se. Nej, det var dåligt. Okej, det var allt. Tack för att ni kollade.